Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Vi går rakt på sak och ställer frågan: är det här Volkswagens nya storsäljare som kan gå om Volkswagen Passat och Tiguan i försäljningsvolym? Två riktiga storsäljare. Ja, det är ju inte helt omöjligt, för att det här är nya Volkswagen Tayron. En mellanstor SUV med plats för upp till 7 säten som placerar sig storleksmässigt precis mellan Volkswagen Tiguan och Volkswagens största SUV Touareg. Med andra ord ett väldigt populärt bilsegment. Och Tayron här, den ersätter en annan modell som hette Tiguan Allspace, vilket var en lite större variant av Tiguanen med plats för 7 säten. Och vad är bättre då än att just ta sig till Vemdalen för att dels få uppleva och testa bilen i det här vackra men något smältande vinterlandskapet med en, på papper i alla fall, fantastisk familjebil. Förväntningarna är därmed väldigt höga och låt oss se hur den presterar. Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om nya Volkswagen Tayron. Innan vi går vidare med dagens provkörning här av Volkswagen Tayron så är det 2 saker vi skulle vilja nämna. Nummer 1, glöm nu inte att prenumerera på vår kanal om ni gillar vårt content och vill inte missa när vi släpper framtida videos och recensioner. Och är det så att ni har några önskemål eller någon feedback så tar vi jättegärna emot det. Skriv det gärna i kommentarerna till videon. Men er prenumeration och era kommentarer hjälper oss verkligen väldigt mycket i vårt fortsatta arbete här med kanalen. Och nummer 2, ifall ni undrar varför vi håller på och sitter i olika bilar och ni ser olika bilar, både interiören och exteriören här under inspelningen, så beror det faktiskt på att vi får faktiskt möjligheten att provköra ett antal olika varianter och utrustningsnivåer och drivlinor här under videons gång. Så det är därför vi håller på och hoppar mellan olika varianter. Mer om det kommer vi berätta under videons gång. Men nu, låt oss kika lite närmare på den här bilen. Nya Volkswagen Tayron. Om vi börjar här på utsidan. Ja, det är ju ändå en front och en design som man känner igen en hel del. Bland annat från just den väldigt närliggande kusinen eller kanske syskonet Tiguan. Och speciellt här i fronten. Men det är ändå några detaljer som skiljer dessa bilar åt. Tittar vi på några specifika detaljer så känner vi igen upplyst emblem. Vi har den här ljusslingan högst upp, precis under huven skulle man kunna tro. Men huven slutar egentligen här, eller? Och det råder lite delade meningar vad man tycker just om den här designen. Är det något som ser modernt och futuristiskt ut eller är det något som ser inte så bra ut? Där får ni gärna kommentera vad ni föredrar. Gillar ni just den här trenden mot upplysta emblem och ljusslingor eller inte? Strålkastarna kan man även säga några ord om. Här finns det en mängd olika varianter med toppvarianten då HD tror jag den heter, IQ Matrix LED strålkastare. Väldigt vassa strålkastare som vi tyvärr inte hunnit testa nattetid än. Här kan vi även se vad det är för utrustningsnivå eller variant vi har på nya Tayron. Det är en R-Line, det vill säga den lite sportigare varianten. Och då kommer den se ut på ett visst sätt och det karaktäriseras bland annat genom just den här stötfångaren eller grillen som är just i den här svarta gallerformen. Och den ser ju då lite sportigare, lite mer aggressiv ut. Personligen så hade jag kanske valt den varianten som heter Elegance. Och då ser fronten lite annorlunda ut, lite mer diskret, lite mer elegant, precis som namnet antyder. Men så här ser den ut alltså i den sportigaste varianten som då heter R-Line. Tittar vi då på bilen här från sidoperspektivet, ja då mäter den ändå 479 cm, det är en hel del. Och hjulbasen, det vill säga avståndet mellan framaxeln och bakaxeln är då 11 cm längre än en Tiguan. Vilket då märks väldigt tydligt då i baksätet att man har en hel del mer plats.
Något annat som är värt att notera, just här i R-linen så kan vi se på hjulhusen, de här svarta hjulhusen som är nästan lite rektangulärt formade. De ger ju bilen, speciellt när det är vit lack, en lite mer robust känsla, en lite sportigare känsla. Sedan kan jag personligen argumentera, som brukar åka ut i skogen och fiska lite, att just när det är svart blank plast är kanske inte det mest optimala just när det kommer till repor. Men det ser ju väldigt bra ut, även om ni kan se här att vi har fått lite plusgrader och då skvätter det direkt upp lite smuts här på den vita fina bilen. Men en snygg design, en ganska så diskret design. Jag skulle säga att Volkswagen har tagit det säkra kortet att bygga en ganska klassisk SUV-design, om man nu kan kalla det så, som nu i R-line ser lite tuffare ut, om man kan säga så, med hjulhusen. De kommer ju se annorlunda ut beroende på vilken variant man väljer. Och det är kanske värt att nämna här vad de 3 varianterna är. Det är huvudsakligen Life, som är en instegsvariant eller utrustningsnivå. Sen har vi Elegance, som är den lite mer eleganta varianten. Och slutligen har vi R-line, som är just den här bilen, den lite sportigare varianten. Därtill, för att göra det valet svårt av sin nya Tayron, så har man en mängd olika drivlinor och motoralternativ. Men det kan vi berätta om lite senare. Då står vi här bak vid bilen och här kan vi återigen se hur det ser ut, stötfångaren i alla fall, på en R-line. Då fortsätter det här, jag kallar det nätformade svarta designen här bak, i brist på en bättre beskrivning. Och det gör ju att bilen ser ju som sagt lite mer robust, lite mer sportig ut. Och det är väl en smaksak om man föredrar det eller så bilen ser ut i Elegance eller Life-versionerna. Jag personligen föredrar faktiskt Elegance eller Life rent designmässigt. Lyfter vi blicken något så kan vi se längsgående ljuset. Väldigt snygg detalj på allt fler bilar. Något som är nytt däremot, i alla fall i Europa har jag för mig, det är upplysta emblem här bak. Och det gör sig ju väldigt snyggt, speciellt när det är också rött. Det signalerar en viss karaktär, om man kan säga så. Så det tycker jag att man har fått till väldigt snyggt. Och slutligen har vi dessa 3D-formade baklyktor eller 3D-ljus. Det ser faktiskt väldigt bra ut i verkligheten. Och ni får ursäkta att bilen är så smutsig. Jag har faktiskt tvättat för ungefär 15 kilometer sedan. Men det går snabbt vintertid när det är ganska varmt. Men jag hoppas att ni får en bra känsla av hur bilen ser ut här bak. Och när vi ändå står här bak så kan vi berätta lite kort om dragvikten. Och där är det återigen viktigt att ha i åtanke de olika varianterna som finns att tillgå. Just det här är en 7-sitsig variant med diesel R-line. Och då har vi en dragvikt på upp till 2500 kilo. Hade vi haft en 5-sitsig variant med allt annat lika, då hade dragvikten varit 2300 kilo. Hade vi valt en laddhybrid, då hade dragvikten varit 1800 kilo. Så det gäller att ha det i åtanke när man väljer vilken Tayron man vill ha och konfigurera och vad som är viktigast för den. Men nu till den sista delen. Låt oss kika lite hur bagageutrymmet ser ut. Och vi har den 7-sitsiga varianten som sagt. Jag öppnar lite snabbt. Så är det ganska uppenbart att det blir ändå inte så pass mycket plats kvar. Men ändå skulle jag säga att jag är positivt överraskad hur mycket plats man ändå har här. Och lite plats här åt sidorna. 345 liter med alla säten uppfällda, även om de får sista. Men är det så att man inte behöver transportera lika många personer, ja, men då kan man fälla de 2 sista sätena så där. Och så får man faktiskt 850 liter här i bagageutrymme eller bagagevolym. Och det är ändå en hel del. Här får man plats med rätt mycket. Man kan åka till Ikea och handla utan några större problem. Så det här är ju helt klart godkänt. Och en sista notering. Det går ju att fälla mittenraden också. Och i vissa varianter, inte just i R-line på grund av stolarna, så går det även att fälla den passagerarsätet längst fram. Och allt blir helt plant också. Så man kan faktiskt använda den här som en campingbil. Kanske lite svårt för 2 personer att få plats. Men för en person får man ett väldigt långt utrymme som är helt plant. Så perfekt för att
ta en tur till skogen och övernatta i bilen. Vi har en bil med 7 säten, så självklart måste vi testa den sista sätesraden för att se hur mycket plats man har. Så nu ska jag försöka graciöst hoppa in och det går väl hyfsat bra. Så, då sitter jag här. Ska försöka dra tillbaka den här stolen. Nu finns det inte jättemycket utrymme för personen framför. Jag personligen får ju plats, men jag tror inte att personen framför mig har så jättemycket plats. Slutsatsen är väl den att en vuxen person har nog svårt att sitta här i tredje raden. Men ett barn, absolut inga problem. Det kommer vara lite trångt även för ett barn, men helt klart så kan man transportera halva fotbollslaget om man så skulle vilja, så länge det är barn som spelar fotboll. Vuxna blir nog lite svårt i den här tredje raden. Hade det varit en Touareg med 7 säten så hade till och med jag nog fått plats som en vuxen person, 1,77 cm lång med vinterkläder på. Så det är slutsatsen här om den sista raden. Låt oss då kika lite snabbt hur mittenraden ser ut. Och innan vi gör det kan jag försöka öppna dörren här. Den öppnas förvånansvärt brett, så det är absolut inga problem med att ta sig in i bilen eller inte. Det vi även kan notera om jag stänger här är att man har verkligen inte snålat in på trevliga materialval här i baksätet på dörrpanelen. Och det är annars något som många biltillverkare brukar snåla in på. Så det är faktiskt väldigt uppskattat att det ser faktiskt väldigt påkostat ut även här bak. Vi har till och med ett sånt här solgardin eller solskydd. Så väldigt positivt redan där. Sättet i sig, jag är på en skena så jag kan dra det framåt en bra bit, ännu mer än så här. Jag kan dra det bakåt så här. Jag kan justera ryggstödet, hur mycket lutning det ska vara. Så väldigt mycket valmöjlighet här. Och nu sitter jag i en tjock vinterjacka för att just demonstrera att även lite större personer får plats här i baksätet väldigt bekvämt. Jag ska ha även ett armstöd här med 2 stycken mugghållare och även något som ska vara en iPad-hållare här längst fram, eller en bokhållare. Så full lyx och komfort här i mittenraden eller i baksätet. Självklart kan vi även styra temperatur via en liten skärm här nere för att få rätt temperatur här i baksätet. Och sist men inte minst, om jag lutar mig tillbaka kan jag blicka uppåt genom det här fantastiskt fina panoramataket här. Och det ger ett fantastiskt ljusinsläpp. Så jag skulle nästan säga att det är nog ett stark rekommendation att välja just ett panoramatak till den här bilen eller till de flesta bilarna. För det gör verkligen väldigt mycket för känslan här i speciellt då baksätet. Som får ett otroligt högt betyg måste jag ändå säga här i nya Tayron R-Line. Då har vi hoppat in här i bilen in i värmen och låt oss kika lite hur det ser ut här inne. Om vi börjar med dörrpanelen och här får vi lägga några snygga layovers. Så har vi faktiskt väldigt många trevliga materialval. Här för armstödet är det mjukt och trevligt. Så det känns väldigt bra materialval. Väl ihopbyggt. Inget som låter eller knarrar. Så första intrycket om man bara tittar på själva dörrpanelen är ju väldigt gott. Framför mig har jag en digital instrumentpanel som visar det allra viktigaste. Ganska basal information, men det känns inte plottrigt, det känns tydligt och informativt, så även ett stort plus där. Framför mig har jag en ganska så kompakt ratt, platt botten, väldigt bra och trevligt grepp. Här ska man komma ihåg, och det kan man även se här, att det är en R-Line vi sitter i. Ratten ser ju lite annorlunda ut baserat på vilken då variant eller utrustningsnivå man då väljer. En sak som är lite speciell, det är att man har valt att lägga växelspaken eller växelväljaren här bakom ratten. Fördelen med det är att man frigör plats här från centerkonsolen, så gör att den blir mycket renare och enklare. Till höger har vi infotainmentsystemet och infotainmentskärmen som vi kommer gå in på alldeles strax. Det man kan kommentera på redan nu, det är att det finns 2 olika alternativ för skärmen. Det här är den större varianten och jag tycker personligen att den nästan sitter kanske 1 centimeter för högt upp. Och nu går jag verkligen in på små detaljer. För mig skulle den kunna sitta ännu längre ned. Och framför
passageraren här på passagerarsidan så har man en liten panel här som jag tror att man kan få belyst i lite olika färger. Och även där kan man tyda ett litet R som betyder att vi sitter i en R-Line-variant. Låt oss då kika lite snabbt på själva infotainmentsystemet som vi känner igen från andra Volkswagen-bilar. Bland annat tror jag ID7 som vi körde har samma, om inte ett väldigt snarlikt infotainmentsystem. Och det karaktäriseras av att det är väldigt lätt navigerat. Man ser tydligt vad man behöver. Det är responsivt, det är en skarp bild så inga lagg eller hack. Vi kan gå lite snabbt till navigationen. Kartan här kan vi röra den upp och ner och fram och tillbaka utan att det laggar eller hackar, så väldigt bra det. Vi har några genvägar högst upp. Genväg till hemskärmen där vi har i princip alla appar vi behöver. Vi har en genväg som heter Assist där vi kan enkelt stänga av de här hastighetsvarningen eller uppmärksamhetsvarningen som är då om man kör lite för fort och börjar pipa, eller om man tar ögonen från där vägen eller där man ska, så börjar det också pipa. Två väldigt bra säkerhetsfunktioner, så missförstå mig inte här, men ibland så låter de kanske lite för mycket. Inne på Mode här, genvägen här, så kan vi se vilka körlägen vi har. Och där har vi en hel del olika. Återigen så beror det på vilken variant man har valt. Det man har som minst det är Eco, Comfort och Sport och en Individual. Det vill säga ett individuellt inställbart körläge. Just i den här R-Line-varianten så har vi även Offroad och väldigt passande för just det här tillfället Snow. Men om vi går in på själva individuella körläget då kan vi även se att vi kan ställa in något som heter DCC. Volkswagens dynamiska chassikontroll, som nu har en variant som heter DCC Pro om jag minns rätt. Där man kan ställa in egentligen hur chassit ska vara. Lite åt komforthållet, det vill säga lite mjukare och mer bekvämt, eller lite mer åt det sportigare och hårdare hållet. Så det ska bli väldigt intressant att få testa här jämfört med bilen som vi körde lite tidigare som inte hade den. Så det ska bli intressant att testa, men det är nog en väldigt bra funktion här. Sist men inte minst, temperatur går att styra antingen för själva infotainmentsystemet eller från den här lilla sliden här som är då upplyst sedan en tid tillbaka. Så två olika sätt att styra temperatur och klimat. Och det är nog det viktigaste om själva infotainmentsystemet. Ja, värt att nämna. Trådlös Apple CarPlay och Android Auto har vi här också till Pavels stora glädje. Låt oss då slutligen kika lite på centerkonsolen. Här har vi en perfekt plats att lägga nycklar och liknande. Precis under det har vi 2 platser för induktiv laddning av mobiltelefoner. 2 stycken USB-C-uttag. Så en väldigt bra plats och en lucka som går att öppna sig där. Här i mitten blir det ju väldigt tomt, eller tomt är en nästan bra sak. Det blir inte så plottrigt. Den här har vi egentligen en startstopp för själva motorn. Vi har en parkeringsbroms. Vi har ett reglage här så vi bland annat kan styra ljudvolymen. Men den har även en funktion till. Så om man klickar på den så kan man välja vilket körläge man ska vara i. Så intressant att man väljer att lägga 2 funktioner i den här. Det känner vi bland annat igen från Range Rover som vi provkörde för ett bra tag sedan. Sedan kan ni se att vi har lite snacks och godis. Det visar väl hur mycket plats det finns här lite längre ner i centerkonsolen. 2 stycken mugghållare ännu längre bak om jag öppnar här. Men det är nog svårt att fånga för kameran. Men en hel del förvaring. Perfekt för en familjebil skulle jag säga. Hur är då körupplevelsen här i nya Volkswagen Tayron? Och innan jag besvarar den frågan så kan man nämna vad det är för variant vi har här och vi sitter i och vad det är för motoralternativ. Jo, det är faktiskt instegsversionen vi sitter i just nu, för vi har hoppat runt mellan olika varianter här under inspelningen. Och då är det Life i utrustningsnivå och så har vi också instegsmotorn om man kan kalla det så. 1,5 liters mildhybrid bensin, 150 hästkrafter. Och nu kan vi gå till punkten hur den är att köra. Och den är trevlig. Något klen kanske i vissa scenarion, till exempel om man vill ha en snabb omkörning eller liknande. Men den funkar. Men hade jag fått välja ett alternativ då hade jag nog valt hybridlinan.
Dels för att få då upp till 125 km i ren eldrift och också även få lite mer kraft som kan vara trevligt och bra att ha i den vardagliga körningen. Och överlag god körkomfort även här i instegsversionen. Bra ljudisolering inne i kupén. Det ska dock tilläggas, som ni kan se här i omgivningen, vi har ju snö som underlag. Nu är det lite räfflat här och var så det kanske låter lite från det. Men annars så låter det inte så mycket, vilket kan vara en del på grund av just underlaget. Så vi får kanske testa bilen igen på barmark för att verkligen utvärdera ljudnivån här inne i kupén. Ja, och vad mer kan man nämna här kring körupplevelse och körning? Det här är instegsvarianten och då får man också den med framhjulsdrift. Vill man ha fyrhjulsdrift, ja men då är det antingen bensinvarianterna eller dieselvarianterna, förutom just den här mildhybriden som man ska då välja. Och frågan är då, har det varit något problem här just på dessa ganska så snöiga vägar med bara ha framhjulsdrift? Svaret är nej, det har det faktiskt inte. Så man klarar sig faktiskt väldigt bra om man ska till Vemdalen på den årliga skidåkningen med en Tayron i instegsversion med framhjulsdrift. Så på det stora hela, bilen lever upp till de förväntningar man kan tänkas ha på den. Och det ska ändå ses som ett gott betyg för en instegsvariant till den här mellansuven. Då är det kanske några av er som undrar, vad har vi haft för förbrukning när vi har kört dessa olika varianter och bilar? Och det vi kommer gå igenom, det är just förbrukningen då för instegsvarianten, det vill säga 1,5 liters mild hybrid. Och vi har då kört kanske inte en jättevanlig sträcka i jättevanlig hastighet, men vi har haft en snitthastighet på ungefär 80 km i timmen, strax därunder. Kört en sträcka, ganska kort sådan, 150 km. Så ser det som en datapunkt än någon jättevetenskaplig studie här om förbrukning. Men på den sträckan i den här miljön runt 0-gradigt har vi haft en förbrukning på 6,6 liter per 100 km. Jag hade personligen trott att vi skulle hamna en bit över 7. Så att jag måste ändå säga att jag är ganska imponerad över den låga förbrukningen här i instegsvarianten med instegsmotorn, om man kan kalla det så. Så helt klart väldigt bra presterat där. Och då kanske vi kommer till en annan punkt som är då priser. Och priset för den här instegsmodellen, Life med 1,5 liters mildhybridmotorn, är på ungefär 420 000 kronor. Vilket är såklart en hel del pengar, men man får faktiskt väldigt mycket bil för de pengarna. Och det ska även tilläggas att Tayron kommer med en ganska generös basnivå rent utrustningsmässigt jämfört till exempelvis med en Tiguan. Så det är ändå värt att komma ihåg. Så även den här bilen som är ganska basutrustad känns ändå relativt påkostat, om man säger så. Speciellt om man jämför mot en likvärdig Tiguan. Men återigen, jag hade nog fortfarande lutat mig mer åt, om jag fick välja en Tayron som jag skulle köpa, då hade det nog fortsatt blivit en av plug-in hybriderna, och antagligen den som är lite klenare. Dels hade jag fått min körning på ren el, 125 km som jag nämnde tidigare. Jag hade fått kanske till och med ett bättre andrahandsvärde, det kanske kan debatteras. Men jag hade fått lite mer kraft och helt enkelt en bättre bil totalt sett. Och då hamnar man på ett pris på ungefär, för instegsmodellen för plug-in hybriden, på ungefär 550 000 kronor. Vilket återigen är en hel del pengar, men man får återigen väldigt mycket bil för de pengarna. Eller väldigt mycket plug-in hybrid, mellanstor SUV i den här klassen. Tittar man och jämför bara prismässigt mot Skoda Kodiaq, ja, då är det faktiskt inte jättemycket som skiljer däremellan rent prismässigt. Så vad är slutsatsen? Jo, vår slutsats är att man får väldigt mycket bil i Tayron. Det finns en väldans massa olika alternativ. Och det vi känner efter den här lite kortare provkörningen är nog att det mest intressanta alternativet, det är just plug-in hybriden i grundutförande som
verkar det vettigaste valet totalt sett. Både till prestanda, kostnad och dylikt.